Jag står med min dubbelpartner från Peking, silvermedaljören och hjälten Simon Aspelin. Du och Paul Henning har ju börjat vara fantastiskt bra. Vad är era stora mål inför för årets tävling? Ja, målet för i år är, vi har bra flyt i början. Jag tycker vi har hittat spelet, självförtroendet finns där nu och nu tycker jag att vi spelar med en ganska hög kapacitet. Så målet såklart är ju att gå långt i Masters-tävlingarna och Grand Slam-tävlingarna. Och sen såklart vill vi gå till Masters i London i slutet av året. Men vi försöker väl inte tänka så mycket på det utan att jobba på bra och hålla den här nivån som vi har spelat på. Och förhoppningsvis så kommer vi dit i slutet av säsongen. Du har ju vunnit Skistar Swedish Open, som det heter nu. Ja. Vad är det som gör Båstad till en så bra tävling? Jag tycker dels inramningen är otroligt mysig, den är ganska unik. Ligger otroligt fint, hotellet och tennisbanorna ligger på samma ställe. Och alltså arrangörerna gör så otroligt mycket för spelarna för att de ska vara nöjda. Det är nog den största orsaken till att det är en så bra tävling. Man känner sig otroligt välkommen när man kommer dit och ska spela. Sen har du även, du har tyvärr inte vunnit, men du har varit i final i Stockholm Open. Ja. Vad är det som gör Stockholm Open så bra och så omtyckt att vara? Jag tycker framförallt för att vara en inomhustävling, det är ju en genuin tennishall. Och jag tycker det känner man när man kommer dit till Stockholm, att man spelar i en väldigt fin tennishall. Atmosfären blir mycket bättre, känslan att spela känns mycket skönare än när man spelar i de här stora utställningshallarna som de andra inomhustävlingarna går på. Så det är inramningen, mycket publik och samma sak där. Jag tycker arrangörerna gör ett väldigt bra jobb med att spelarna ska trivas och spela bra tennis. Hur känns det att ligga före Bjösse på dubbelranken? Det känns grymt. Jag fick vänta länge på det, men och det krävdes att han slutade. Men det är en bagatell, det känns jättebra. Härligt, tack så mycket. Tack. Skitbra, tack.